Det bästa som har hänt hittills var när vi typ liksom, vad var det nu igen? Vad säger jag? Jo, just det. Det bästa som har hänt hittills är att de har byggt ihop ett leksaksfrö där borta. Typ. Och det tycker jag är väldigt bra. För där kan man faktiskt ta leksaker och sen så kan man börja leka där. Och en grej till som har varit bra på vårt fritidshem. De har tillåtit oss typ liksom att spela kula typ så. Alltså man, först den som kastar säger etta och sen den andra säger tvåa och sen säger man inte mer. Och sen fortsätter man att spela tills man träffat en motståndares kula kan man säga. Och sen när man träffar kulan så blir den en segen.